Okej, då kör vi igång med nästa punkt som är utfrågning av Vänsterpartiet. Vice ordförande Nooshi Dadgostar. Jag är lite osäker allt hur jag ska uttala efternamnet. Det funkar, ja. Bra. Välkommen hit. Och välkommen till er som är här och lyssnar. Det här är alltså Syregården som är en gård som arrangeras av Syre med systertidningar. Första gången vi är på den här platsen, men det är fjärde gången vi har det här i Almedalen. Tänkte så här, vi har sett inskränkt strejkrätt. Vi har sett förlängd tillfällig flyktinglag. Vi har sett borttagande av värnskatten, borttagande av effektskatten och en massa miljöbeslut som går åt fel håll, utbyggnad och nybyggnad av flygplatser, motorvägar och sådär. Vad krävs för att Vänsterpartiet ska fälla en sosseregering? Ja, så vi har ju, jag tycker det som har hänt under det här året är ju att vi har fått 7 högerpartier i riksdagen och så har vi ett oppositionsparti som är Vänsterpartiet. Så vi har ju att välja på vilken av de här 7 partierna vi vill ha som regeringsbildare egentligen. Konkret då när vi röstar för vilken statsminister vi kan tolerera. Det är ju inte ett angenämt val. Så det är ju så det är. Och det här är ju en förskjutning som har skett över tid. Att också svenskarna tycker att de är mer och mer höger på något sätt. Och jag tycker dagordningen är på ett sätt som är ogynnsamt för oss. Det kan vi säkert komma in på senare. Så de här debatterna kommer inte upp på ett bra sätt, tycker jag. Och jag tycker att man måste se det här utifrån en Vänsterpartiets synvinkel. Det finns inte så många val här att välja på. Det vårt uppdrag är ju att skapa en förskjutning i samhällsklimatet och i samhällsdebatten för att förändra de här besluten i praktiken i riksdagen, men också i liksom rörelse Sverige. Men om vi säger att ni har inte så mycket val, blir inte Vänsterpartiet i så fall ett ganska icke-betydelsefullt parti? Eller meningslöst? Vi har ju röstat emot det här. Mm. Alltså hade alla gjort som Vänsterpartiet hade det ju varit väldigt bra. Men vi är ju i minoritet, så är det ju. För de 7 stycken är ju fler. Effektskatten till exempel är ju inte ens... Det är ju en överenskommelse mellan olika partier. Det har ju inte ens skett i budgetförhandlingarna i januariavtalet. Utan det har ju röstats igenom oavsett vilken regering som hade suttit. Mm. Alltså det är mycket, även flyktinglagen är ju sådan att det hade ju inte haft någon betydelse egentligen. Vilken regering det hade varit. Den hade ju blivit genomröstad bara i kraft av att de har fler röster i riksdagen oavsett egentligen vilket parti då. Vänsterpartiet har ju, förr i tiden röstade ju vi till och med för socialdemokratiska regeringsbildare. Nu tolererar vi ju bara dem. Så det är ingenting nytt som har hänt, om man ska vara krass. Utan det är så här det brukar se ut. Men det som är nytt är väl att de har gått längre ifrån vad ni tycker? Absolut. Sossarna har ju gått höger ut i 30 år. Mm. Så är det ju. Och Stefan Löfven har ju haft ett tydligt projekt som jag tycker är väldigt förvånande att så många sossar har accepterat. Att regera med Centerpartiet som är ett revolutionärt parti idag. De vill ju avskaffa välfärdsstaten. Alltså, Centerpartiet tycker jag är ett sånt här parti som man tycker så här. De vill ju gå tillbaka till liksom någon slags förindustriell tid där vi inte har några skatter och där liksom svaga människor ska putsa andra skor och så. Och Liberalerna som också är ett parti långt ut på högerflanken. Jag vet ju inte varför han har haft som projekt att regera med dem, men så har det ju blivit nu. Men så har det väl alltid varit. Jag menar, det gjorde väl Göran Persson och Ingvar Carlsson också. Då tycker jag ändå att Centerpartiet hade lite annan profil. Ja, Centerpartiet idag är ju ett anarkistiskt nästan parti. Men den typen av ekonomisk politik som jag tycker den är mycket aggressiv liksom. Men i princip så det du säger är att det finns ingen gräns eftersom det andra alltid kommer vara värre. Det finns en gräns därför att jag vet att svenska folket kommer ju inte att acceptera det här. Är min uppfattning. Och vårt uppdrag är ju att förändra debatten och förändra hela makten på arbetsmarknaden, makten på hyresmarknaden.
för att kunna vända detta. Men alltså att säga det finns ingen gräns, det är svårt för mig då. Det är klart att vi kan, vi ska då imorgon fälla regeringen på någon fråga vilken som helst. Och sen får vi en statsminister ur något annat av de sju högerpartierna. Hade det varit så att jag kunde fälla regeringen och få Jonas Sjöstedt som statsminister, då hade, jag naturligtvis gjort det. Ja. Men man måste ändå se, jag tycker ändå liksom, det är orealistiskt att inte se det utifrån vår synvinkel. Ska vi ha Annie Lööf? Ska vi ha så att säga Jimmy Åkesson som jämställdhetsminister? Men var är vi någonstans? Hamnar ni inte lite i samma retorik då som Miljöpartiet har gjort, fast deras argument för att sitta i regeringen då, att om vi inte gör det här så blir det ännu värre, när de försvarar de dåliga besluten? Jag tycker verkligen inte det, för de röstade ju för dåliga saker. Vi röstar ju emot. Alltså vi säger ju nej till inskränkt strejkrätt. Vi accepterar ju inte det. Vi tycker det är en skam att vi har ett arbetarrörelseparti som vill inskränka arbetets rätt att liksom, eller skillnaden är att de säger att de tar fighten i regeringen och ni tar fighten i riksdagen. Jag tycker inte att de har tagit någon fight överhuvudtaget. De är överkörda i regeringen, vi är inte överkörda. Nej, kanske inte just i den frågan, men i sina prioriterade frågor så har de väl, finns det ju de jag tycker inte de har lyckats med någonting nästan. Nej? Okay. Så då tycker jag liksom, då vet jag inte vad de är bra för, så att säga. Nej. Men förstår du jämförelsen att liksom, ja, det blir värre med alternativet, så därför så ingen, de kliver inte ur regeringen och ni fäller inte regeringen. Är inte det en liknande tankegång? Jag menar, förut så var det ju så här, de sa att vi måste vara kvar i regeringen fastän de inskränker asylrätten så himla mycket. Vi satt ju inte så att säga i regeringen och vi röstade emot och vi hade förslag emot. Men ni fällde inte den regeringen på det? Det kunde ni ju ha gjort om ni verkligen hade velat. Men hur skulle vi fälla? Alltså även Moderaterna tolererade ju Stefan Löfven. Mm. Alltså den här idén med att säga Vänsterpartiet tolererar Stefan Löfven. Oj vad konstigt. Ja men förra mandatperioden tolererade ju Anna Kinberg Batra till och med Stefan Löfven. Därför att mandaten ser ut så i riksdagen. Så jag tycker den här fälla regeringen-frågan har blivit så uppförstorad. Okay. Det är inte så man kan förändra på något sätt. Jag vet inte hur jag ska förklara det bättre. Nej. Man måste väl ändå se att mandaten i riksdagen, de är inte gynnsamma för att få genomslag för våra förslag. Och regeringsbildaren kan ju heta Stefan, den kan heta Ulf. I någon mening tycker jag de är ganska lika nu. Vad skulle du säga är Vänsterpartiets ideologiska kompass idag? Ideologiska kompass? Vi är ju ett vänsterparti med socialistiska och feministiska rötter. I vårt partiprogram tror jag vi skriver det på ekologisk grund. Så vi kommer ju ur rörelse-Sverige. Och vårt politiska projekt är ju att bygga ett sammanhållet samhälle där vi utjämnar livschanser mellan människor. Om vi jämför med feministiskt initiativ, finns det något fråga där ni ligger vänster om feministiskt initiativ? Jag måste erkänna att jag är för dåligt insatt i specifika ställningstaganden som de har. Mm. Så jag kan inte riktigt svara på det. Nej, liksom, okay. Det beror på. Jag vet inte vad de tycker. Liksom. Ja, de hävdar ju själva att de har lagt en budget som är mer vänster ner. Mer radikal fördelningspolitik. Mer radikal fördelningspolitik. Ja. Okej. Okay. Jag har tyvärr inte läst den, så det är svårt för mig att svara på. Så att säga. Mm. Ni vill ha en värnplikt. Ni vill ha ett militärt försvar som bygger upp en tröskel mot angrepp, som ni formulerar i partiprogrammet, för att öka säkerheten. Ni vill att folk som är boende i Sverige ska ha företräde till svenska jobb. Ni vill ha en reglerad, begränsad invandring. Är ni ett nationalistiskt parti? Jag tror inte vi har formulerat det som att de som är boende i Sverige ska ha företräde till. Men när det gäller kollektivavtal för. Ja, men om det finns folk i Sverige som
kan ta ett jobb så ska ju de ha företräde för arbetskraftsinvandring, eller hur? Jag tror inte vi formulerar det så, utan det ska vara krav på kollektivavtal om man så att säga söker så arbetare. Om man följer kollektivavtalet då är det... Det kräver att man följer kollektivavtal, ja. Så att man inte utnyttjar människor för lönedumpning. Ja. Det är det som är grunden i varför vi... Okay. Tycker på det sättet, men inte... Ja. Ja, okej, vi släpper den då. Men i övrigt, då, det är ett starkt försvar och så vidare. Det är ett värnpliktsförsvar, reglerad invandring. I det här politiska klimatet där alla tycker att man kan lägga 80 miljarder per år på försvaret, så är vi ändå sansade och säger att det är ganska provocerande att regeringen lägger 5 miljarder på kommuner och landsting. Alltså hela välfärden. Och sen tycker att det är okej att man slänger ut 3-4 gånger mer på försvaret. Nej, det tycker inte vi. Utan då får försvaret få i den takt som man också får i andra välfärdsdelar. Så vi accepterar ju inte att man plötsligt ska rusta upp ett försvar när man inte ens kan få tag på en läkare. Men principiellt så att säga så tycker jag inte att det fungerar att inte ha ett försvar. Risken med det är mycket stor att... partierna till höger då säger nu kan vi inte försvara oss, vi måste gå med i NATO eller vi måste gå med i EUs armé. Det har ju alltid varit därför vänstern ändå har tyckt att för att upprätthålla alliansfriheten och neutraliteten måste vi kunna säga att det finns, eller det måste finnas någon typ av försvar för att det inte ska vara väldigt enkelt att bara kunna säga vi måste ingå i en union som har vissa intressen som tvingar oss till olika politiskt fattade beslut. Men i nationalstaten och byggandet av en stark nationalstat, är det viktigt för Vänsterpartiet? Nej, det är viktigt för Vänsterpartiet att inte ingå i en allians med Donald Trump och Erdogan. Och då måste man ha ett försvar. Det är min uppfattning faktiskt. Och det försvaret ska inte vara ett elitförsvar där de hårdaste grabbarna ska stå och skjuta på varann. Utan det måste vara ett folkligt förankrat försvar. Som gör att man kanske känner någon som är med i, alltså som är med i armén. Man ska ha en kontakt med befolkningen. För att man inte ska kunna fatta väldigt knäppa beslut, tycker jag. Skicka ut de här killarna, det är bara arbetargrabbar. I liksom internationella... äventyr i Afghanistan och så, utan det ska vara ett folkligt förankrat försvar så att de inte liksom, inte vet jag, vänder vapnen mot egna befolkningen eller någonting sånt. Men kan man förankra genom tvång? Det är möjligt att det måste ske på det sättet, ja. Men värnplikten är ju de facto tvång. Ja, jo, så blir det ju. Och är det inte snarare så att mänsklig instinkt är att tvingas du något så vänder du snarare emot det? Jag tycker att det är en större risk med ett elitförsvar där det är mycket hårda högernationalister som får tillgång till vapen liksom, som bara finns där och som jag är orolig för. Utan här tycker jag att man kan göra ett undantag från andra typer av yrkesval. Okej. Men har vi inte samma risk i polisen då till exempel? Ändå inte liksom. Visst, man kan tänka sig att det finns det, där jag tycker att polisen också ska arbeta mycket mer med att bredda sin rekrytering. Ja, precis. Det kan man ju göra. Ja. Och det skulle de ju kunna göra nu om vi ska ha ett försvar. Och militär så kan ju de jobba på att bredda rekryteringen utan att man kör ett tvingar folk i något slags statligt militärt slavarbete. Slavarbete? Man tvingas utföra något mot sin vilja, vuxna människor. Ja, men jag tycker ändå att det är någonting annat med... försvaret, de har tillgång till vapen, de ska liksom skydda landet då, och jag vill att det ska vara ett folkligt förankrat skydd. Får Waldorfskolor finnas i Vänsterpartiet i Sverige?
Ja, det tror jag. Så länge de inte tar ut massa vinster. Ja, det gör de väl inte några av dem, tror jag, vad jag vet. Det hoppas jag inte. Nej. Och det fria skolvalet? Det är ju vi väldigt skeptiska till. Vi vill förändra det fria skolvalet. Och, men det är okej med idédrivna friskolor som inte tar ut vinst? Ja. Och hur ska valet... Det är en väldigt bra fråga som jag inte har ett jättebra... Alltså, vi har inte exakt modell för det. Men jag tycker liksom, när jag gick på högstadiet till exempel, så fanns det väsentligt många färre kommersiellt drivna skolor. Utan väldigt många fler Montessori- och Waldorfskolor. Och jag tyckte att man löste det på ett bra sätt. Alltså det gick att lösa. Vissa kunde välja till det då. Alltså man kunde praktiskt lösa det. Det vi vill... Det är väl för att fria skolvalet redan fanns då? Det infördes ju i början av 90-talet. Ja, men precis. Det fanns ju då. Men jag menar bara att det viktiga är ju att de vinstdrivande, väldigt starkt kommersiella storbolagen som har tiotusentals skolor inte styr och ställer, då tror jag att den här frågan vi pratar om nu med fria skolor blir väsentligt liksom mindre problem. Utan man kan lösa det på ett mer normal, alltså bättre sätt. Det som är problemet idag tycker jag är de här magneterna som man liksom, engelska skolan vill dra till sig de enkla eleverna, sätter mycket högre betyg än alla andra, tjänar stora pengar på det. Det är det som vi egentligen vill förhindra. Men det är ju en bit som har med friskolorna att göra och de vinstdrivande friskolorna. Men fria skolvalet är ju egentligen... Det hänger på något sätt ihop med det fria skolvalet då. För de skulle inte kunna göra det om inte fria skolvalet fanns. Jag menar bara att om man också tar det här med vinsterna i beaktande och liksom har en idé om att den närmsta skolan ska ändå vara en väldigt bra skola, då tror jag att man kan lösa även det här med att vissa får ju då välja Waldorf om de vill och så. Men innebär det? För ni vill, problemet blir mycket, ni vill ju förstatliga också skolan. Ja, exakt. Innebär det att och i Vänsterpartiet i Sverige då har skolan förstatligas och så finns det vissa icke-vinstdrivande friskolor, typ Waldorf, Montessori, kanske några andra idéer. Och då får hela fria skolvalet, får man välja då mellan de statliga skolorna? Alltså för om man slår just på det fria skolvalet så trodde jag att det handlade just om att välja skola, inte vilka typer av skolor det ska finnas. Förstår du? Alltså, friskolorna kan man ju sätta stopp för, eller de vinstdrivande, utan att ta bort fria skolvalet. Och som jag förstår vill ni göra både och. Ja, därför att idag är ju liksom fria skolvalet är ju det som skapar segregationen, kan man säga också. Alltså det är det som är det stora problemet. Och det försvinner väl inte för att man har tagit bort i så fall de kommersiella... Nej. Även om du väljer mellan statliga skolor då? Precis. Alltså, vi har inte en helt klar modell. Jag tror bara att problemet blir väsentligt mindre om man tar bort de väldigt starka kommersiella liksom, mekanismerna för att segregera elever. Tillåter viss liksom, Waldorf och Montessori visst. Och på något sätt får in dem då i en modell där man skapar upptagningsområden, tycker jag ändå, som ska syfta till att integrera. Och att ändå ska, jag tycker man ska försöka etablera ändå en modell som gör att villabarn och hyresrättsområdesbarn går i samma skola. Så då vill ni inte ha närhetsprincipen heller som var innan fria skolvalet? Nej, vi vill ändra, liksom, vi vill titta på upptagningsområdena. Bussar folk mellan? Nej, det behöver man inte göra, tycker jag. För det är ändå så att många av de områdena ligger ändå nära varandra. Det är inte så att det är helt olika ställen. Men jag tror att det kommer gå att passa in en och annan liksom Waldorf och Montessori skola in i en sån modell. Ja, det var ju inte bara det, utan också man får välja mellan de här statliga skolorna då i framtiden. Men då man har alltid fått välja gymnasieprogram ju. Och sådär. Och jag tror att det viktiga nog är att det inte finns en fri etableringsrätt. Alltså företag ska inte själva kunna etablera skolor. Om man tar det här exemplet i... vad var det?
ja, en ort nära Stockholm i alla fall, där man ju försökte skapa ett upptagningsområde som gjorde att liksom, de flesta barnen gick på det här, den här gymnasieskolan. De samlades där. Vilket faktiskt gjorde att de som hade ganska låga resultat innan, de fick mycket högre resultat nu. Därför att man fick den här kamrateffekten. Man blandade barnen från olika ställen och så. Men eftersom det finns fri etableringsrätt så öppnades ju en friskola då bredvid den här skolan. Och då följer ju hela det här konceptet. Att man skulle få bestämma över den här fri etableringsrätten. Så jag tror man måste ta in liksom fria skolvalet, vinsterna och fri etableringsrätt i en slags modell som gör att visst, du kan välja Montessori eller Waldorf, men kommunerna måste kunna styra på ett bra sätt och sådär. Mm. Men jag har inte en tydlig modell för det just nu. Ja. arbete. Är det viktigt att folk arbetar? Jag tror att... min uppfattning är att arbete skapar värde och är det som får samhället att gå runt. Det är det som skapar nya produkter, det är att människor arbetar med att sätta ihop saker. Är det det värdet du är ute efter, eller är det värdet för dem som... Är det liksom det materiella värdet du pratar om då? Eller? Ja, alltså om man ska ha en bil typ, så måste någon sätta ihop den. Mm. Men är arbete, så är det ju. Ja. Så vi vill ha vissa produkter och andra produkter. Vill vi ha vissa produkter så måste någon arbeta för att få till dem. Vissa produkter vill vi ha och andra produkter som vi produceras vill vi inte ha. Nej, absolut. Men är arbetet, alltså vi har ju en robotisering och sånt där. Det krävs ju mindre och mindre arbete för samma produktion. Är arbetet i sig då viktigt, eller är det om vi får mat på bordet och har någonstans att bo och ett hyfsat liv, är arbetet i sig? Det är en väldigt bra fråga. Jag tycker vi är ju arbetskritiker på så sätt att det är en väldigt viktig fråga för oss att arbeta färre timmar till exempel. Vi tycker att man ska gå ner i arbetstid därför att vi har så pass hög produktivitet att det skulle funka. Och att man kanske borde fokusera lite mer på det. Och det som är bra med robotisering då, i den mån det sker, det tycker jag också man kan ha en diskussion om, i vilken mån det sker, är att tunga och dåliga arbeten ska inte finnas, tycker jag. Vi ska inte behöva släpa någons, inte vet jag, göra sånt som vi gjorde på 1800-talet helt enkelt. Mm. Den typen av arbeten som gör att vi dör liksom 50 år i förtid, det finns ju redan. Så tunga jobb ska ju liksom rationaliseras bort. Däremot så tror jag att det är svårt att skapa en fördelning av ägande om inte det finns människor på arbetsplatser. Okej. Okay. För du säger att ni är arbetskritiker, samtidigt så är ni ju ganska positiva till arbetspiskan, så att säga. Ni vill ju ha kvar krav på att folk arbetar, eller åtminstone försöker få arbete och söka arbete och så. Fast på ett helt annat sätt än idag. Jag tycker den utveckling som har skett i Arbetsförmedlingen, till exempel med A-kassan eller med sjukförsäkringen, är ju någonting helt annat än vad vi menar, så att säga. Hur skulle ni vilja ha det då? Det är meningslöst för en fastighetsskötare som inte har en läkarutbildning att söka 15 läkarjobb per dag. Det är meningslöst att sitta och skriva i kassaböcker som man gör i A-kassan fortfarande. Och bli jättesur om någon arbetar en halvtimme och drar in den personens A-kassa. Man kan inte ha så rigida system, till exempel. Jag tycker att våra system idag är ju helt liksom människofientliga. Men behöver fastighetsskötaren söka 15 fastighetsskötarjobb? Men jag tror att för att skapa legitimitet i systemen ändå, så måste det finnas väldigt mycket bättre försäkringar. A-kassan är ju idag inte en bra försäkring. Det är en minoritet av arbetslösa som har A-kassa. Så behöver man ändå skapa system för att erbjuda människor utbildning och möjlighet att komma tillbaka till arbete. Därför att du har en lägre standard utan arbete. Och det vill vi inte ha. Men möjlighet är ju en sak. Men vill ni ha kvar kravet på folk att alltid söka jobb om man är arbetslös? Ja, alltså har du A-kassa så måste du ändå skriva in dig, tycker jag, hos Arbetsförmedlingen, och det måste finnas en viss aktivitet.
Men inte, varför? Inte av fas 3-modell, så att säga. Därför att jag tror att det är svårt att skapa legitimitet helt enkelt för system som innebär att man inte gör så. Liksom. Så det är för vad andra ska tycka om de här personerna, det är för den sakens skull? Jag tror inte att du får ett sånt. Jag tycker inte att det är ett stort problem i för sig. Alltså människor vill ju ha en hög lön. Alltså de vill ju ha en lön. Idag är det ju svårt att leva i Sverige utan men det är ju ett väldigt stort problem för många som är delvis på grund av det du säger att det är så rigid. Men även innan det var lika innan så är det ju väldigt många som hamnar i kläm i de här trygghetssystemen och som pressas av de här trygghetssystemen och tvingas att göra saker som man tycker är förmjukande oavsett och om du handlar om A-kassan, försörjningsstöd eller sjukpenning. Ja. Hela det här tvånget att söka. Jag tycker försörjningsstödet är någonting lite annat. Liksom. För det är ju behovsstyrt mycket mer. Du kan ju inte ta bort en människas försörjningsstöd. För då har ju inte den personen pengar. Ja, samtidigt så ställs det ju krav. Det är väl lite där man hamnar. Nej, det tycker jag faktiskt är fel. Därför att försörjningsstödet är ett slags bottenskydd och det är någonting annat. Och jag tycker att anledningen till att att kommunerna nu håller på att vara så rigida och ställa krav. Till exempel ska du ansöka då om att få internetpengar av försörjningsstödet och du får avslag. Det menar jag, då kan du inte söka några jobb. Du blir fråntagen din bil, du blir fråntagen din bostad och så. Så försörjningsstödet skulle du kunna tänka dig blev villkorslöst? Nej, men det ska det ju i grunden vara. Det finns ju, i lagstiftningen finns det ju möjlighet att ställa krav på aktiviteter och sånt där som jag menar är meningslösheter egentligen. Mm. Men du måste ju försöka ändå hjälpa. Jag tycker att man ska hjälpa folk. Jag är helt säker på att de flesta vill arbeta. Därför att det är väldigt svårt att leva i Sverige utan att arbeta. Ja, för jag är inte intresserad vad du vill göra med de här som inte vill då, arbeta. Även om de flesta vill. Alltså, eller som tycker sig inte av någon anledning kunna, men staten tycker att de, alltså det finns ju hur många exempel på, som helst på det som, där staten tycker att ja, du är tillräckligt frisk eller ja. Ja, men det är ju sjukförsäkringen som inte fungerar då. Ja, och då kan de ju ibland hamna i försörjningsstödet ju också och få samma sak. Ja, men då är det ju en fel spiral. Så oavsett om de liksom vill eller är av omständigheterna inte anser, vad ska man göra med de här människorna som inte... Alltså, jag är inte för medborgarlön, alltså om det är det du menar eller så. Ja, utan, det är ju ett sätt att ta bort det kravlöst. Utan jag menar ju att A-kassan har en annan funktion. Du måste ändå liksom, ska vi skapa full sysselsättning, ska vi ändå fortsätta producera saker i ett modernt land så tror jag att det krävs arbete. Och ha full sysselsättning är ett full enda mål. Full sysselsättning är en målsättning och A-kassan har ju fler syften att upprätthålla lönenivåer till exempel. Vilket medborgarlön inte har. Okej, det vet jag inte riktigt varför, men om man skulle säga att medborgarlönen kanske är på en 8000 kronor. Men om den skulle ersätta försörjningsstödet. Skulle vara inkomstbaserad då? Och vara istället för försörjningsstödet. I princip man gör försörjningsstödet utan krav på motprestationer. Det måste vara baserat på inkomst menar jag. Alltså ja, för att det finns ju många sådana basinkomstmodeller, så det gör det. Ja, okay. Det är ute efter, det spelar inte så stor roll vad man kallar det, utan det jag är ute efter är väl liksom, hur vill ni hantera de här människorna som antingen inte vill arbeta eller av någon anledning anser sig inte kunna arbeta, även om staten anser att de kan arbeta. Eller de vill inte arbeta med något av det som står till buds. För det anses vara saker de tycker är, vad vet jag, förnedrande eller så. Är den viktigaste principen den fulla sysselsättning så att man med varje medel ska tvinga in de här människorna i åtgärder så som man gör idag? Jag tycker det är jättemycket olika saker. Alltså om du är för sjuk så... tycker ju inte vi okay, men då tar arbeta. Vi den som inte vill. Ja, den om man absolut inte vill... Nej, jag har svårt att se att du ska kunna skapa ett system för det som har legitimitet. Så då tycker du att det är legitimt att pressa dem? Jag tycker att det är legitimt att erbjuda saker som gör att man kan få ett jobb. Okej.
Bra, bra, bra. Vi ska... Det finns ju en fråga där ni kommer ju ofta ganska högt i ranking från HBTQ-rörelsen som så, men en fråga där ni helt krockar med den är ju när det gäller surrogatmödraskap eller mödraskap. Där ni ju säger nej till det. Medan HBTQ-rörelsen har ställt sig då bakom om det. Är det liksom... Vad är det som gör att i det här fallet vill ni inte att kvinnor ska ha rätt att bestämma över sin egen kropp och om man ska bära någon annans barn? Jag är inte så säker som du på att hela HBTQ-rörelsen säger... Nej, men de stora okay. Organisationerna. Ja. Men det är nog en delad även åsikt inom den rörelsen. Ja, ja. Jag säger inte att, att alla är eniga. Därför att jag vet inte hur många av er som såg Uppdrag granskning till exempel, som pratade just om det här med surrogatmödraskap och vilka som använder det och vilka då som är surrogatmödrar. Och då är det ofta kvinnor som behöver pengar, som är väldigt fattiga, som utsätter sig för detta, och de som då köper det här, det är ofta västerländska heterosexuella familjer. Vi menar att det är ett utnyttjande och det måste finnas en gräns för hur mycket man kan säga det här utnyttjandet har jag valt själv. Jag väljer själv att jobba för en jättelåg lön. Jag väljer själv att prostituera mig. Jag väljer själv att göra det ena och det andra. Det menar jag är en väldigt libertariansk idé om vad som är ett eget val. Men den diskussion som i Sverige har ju inte handlat om köpande och kommersiell, utan det har ju handlat om frivilligt utan pengar, den diskussion som har funnits men, i Sverige. Men precis som i utredningen som ju har kommit på den frågan, så menar jag att det går inte att dra en sån gräns. Det kommer inte vara möjligt. Det kommer vara så att det kommer utbytas ekonomiska ersättningar. Alltså, jag betalar din renovering... Eller att släktingar blir utsatta för ett tryck kanske som är väldigt obehagligt och jobbigt som man inte kan värja sig mot. Men kan du se, kan du se situationer där det faktiskt är på frivillig grund? Eller är det liksom någonstans otänkbart för er att någon skulle göra det här på... Det kan säkert finnas, men jag menar att det väger över att skydda människor för den påtryckningen. Vi skulle aldrig acceptera, du som är arbetskritiker här nu, vi skulle aldrig acceptera arbetsförhållanden som innebär 9 månaders konstant arbete där du kan bli utsatt för väldigt svåra saker och bli steril eller inte kunna skaffa barn mer eller förblöda till döds och så. Det är liksom, graviditet är förknippat med väldigt stora risker även i Sverige och väldigt stora påfrestningar. Du kan må väldigt dåligt liksom. Det accepterar väl i och för sig att folk utsätter sig själv för risker. Då undrar jag om du skulle kunna tänka dig den typen av arbetsförhållandet på nej, men jag pratar ju inte om ett arbetsförhållande här, utan det frivilliga utan pengar. Mm. Men okej, men ni ser riskerna med det. Hur vill ni då liksom, för det här sker ju i alla fall, oavsett om det är lagligt eller inte, så sker ju det i Sverige. Hur vill ni hantera då och de barn som, juridiken runt om barn som kommer till på det här sättet? Så för det som händer är ju att de hamnar i ett juridisk situation eller där det inte finns någon juridik och det blir ett väldigt svagt skydd runt om där både de och de som är barnet då blir väldigt utsatta därför vi inte har en juridik runt det här utan vi säger att nej det här vill vi inte. Jag tycker det är en bra fråga som jag inte har ett tillräckligt bra svar på. För vi har inte riktigt tagit ställning för liksom, kriminalisering som hade kunnat vara då svaret på detta eller... Eller liksom, antingen legalisering eller att göra det illegalt. För det är också svårt naturligtvis att säga så. Vad betyder det? Så jag tycker faktiskt att man skulle titta på det. Hur man ska göra. Men eftersom jag tycker att vi inte ska ha det så är jag inte beredd att av den anledningen så att säga legalisera det. Signalen om att vi inte... tycker att det här är acceptabelt så att säga är viktigt att kvinnor ska
har rätt till sin egen kropp är viktigare, så att säga. Så att jag tycker att det är en väldigt bra fråga som måste utredas, om hur man sen, vad gör man sen då? För det är som du säger. Du beskrev i början en fråga om er ideologiska kompass som ett vänsterparti. Förhåller ni er till Galtan, och var skulle du säga i så fall att ni hamnar då? Jag tycker att Galtan också är vänster-höger i någon mening för okay. mig. Så jag försöker inordna det i vänster-höger-konflikten. Och då skulle jag säga att bestämma om kvinnor och förbära någon annans barn. Bygga upp det här försvaret för nationalstaten. Bestämmande och så vidare. Frågor. Skulle jag säga är väldigt tandfrågor. Traditionellt, auktoritärt och nationalistiskt. Alltså, surrogatmödraskap är ju ett väldigt feministiskt... Nej, men att bestämma över individen vad dens val och bygga ett nationalistiskt försvar, det är ju absolut på tandsidan. Är det självklart... Men nu är du, det är liksom en anarkistisk modell du företräder här nu. Jag ställer frågor ur ett delvis frihetligt perspektiv, ja. Men alltså, feminismen har ju väl mångt och mycket handlat om att skydda kvinnor från att själva fatta olika beslut. Vi kan själva inte fatta beslut om att tjäna lägre än en man. Liksom. Vi kan inte själva fatta beslut om att sälja sex. Vi kan inte själva, alltså, det finns ju, och det är ju, menar jag, är ett modernisering och ett välfärdssteg framåt. Därför att det är inte ett val som... Så du menar förstatliga skolor och ta bort, begränsa möjligheter än där, ett nationalistiskt försvar, bestämma vad folk vill göra. Det menar du är mer tann än gall? Nej, tvärtom. Att det är vänster i alla fall. Okej, okay, ja. Men vadå? Det här med skolorna är väl supervänster? Ja, man kan ju inte ha fri dragningsrätt på skattepengar. Nej, men jag var inne på gall-frågan. Det är ju inte så grönt alternativ till liberalt. Det är ju mer traditionellt, auktoritärt, nationellt. Precis. Det som jag tycker är synd kanske i så här Galtan-skalan, det är väl att när jag hör det, då får jag en känsla av att det finns två strömningar i samhället. Den ena är liberal och den andra är konservativ. Och jag är ju inget av det. Nej. Jag är ju vänster. Så därför vill du helst slippa den skalan? Så jag tycker ju liksom att för mig behöver det in... I min hjärna behöver det passa in i min bild av att det stora problemet i samhället är de ekonomiska klyftorna mellan män och kvinnor och mellan samhällsklasser på något sätt. Mm. Och där tycker jag inte att ha ett försvar som är folkförankrat till exempel är särskilt progressivt. Mm. Eller tvärtom. Det är progressivt ja. I förhållande till att ha ett amerikanskt elitförsvar eller gå med i amerikanska internationella vapenunioner. Liksom. Bra! Tack så mycket. Ja, väldigt intressant diskussion. Tack så mycket.